God morgon och välkomna till en ny vlogg. Onsdag morgon klockan typ 9 någonting. Jag ska till Mos och fota lite och filma lite med Jenny. Och ikväll så ska jag bo på hotell. Jag och Jenny ska bo på ett hotell i stan och ska ut och käka med Amanda och Pauline också. Så det ska bli supermysigt. Så det ska ni få hänga med på, och jag säger så här, ursäkta mitt morgonutseende och min morgonröst. Men ni borde ha lärt er att på morgonen så är min röst, jag vet inte vad det är. Och att jag typ också är så dödstrött nu på morgonen varje morgon, det är så jobbigt. Gud, jag har så mycket foundation i ansiktet, nu fixar vi det. Nu drar vi till Solna. Nu är vi vid Mos. Det låter som norrländskt. Mos. Vi är vid, alltså, gallerian liksom. Ska jag fota här? Jenny är med. Så nu har vi tränat och filmat två videos var, tror jag. Gud vad effektivt det har varit. Eller hur? Jag har filmat en rump. Det låter jättekonstigt. Fyra övningar för rumpa som kommer upp på Instagram om ni inte redan har gjort det. Och även tre övningar för axlar. Var det va? Ja. Vi har tränat lite lätt. Och nu ska vi ut och köka. Sen så måste jag börja bege mig. Vilket väder, hörru. Fan vad bra det vart. Vilket jävla väder. Nu är jag van vid regn. Vet man liksom inte om det är varmt eller kallt även om det är sol ute. För nu har det varit så här 18-19 grader varje dag. Mm. Och blåst. Och blåst. Man vet liksom inte riktigt vad man ska på sig. Så det är stora problem vi har i dagens samhälle. Vad fan ska man på sig? Chicken and rice. Okej, okay, we're back home. Jag står och småäter lite på mina favoriter. Jag ska vara i stan om en timme. Jag ska packa lite och duscha jag på hotellet. Packning. Let's go. Sån perfekt weekend bag alltså. Sitter som en schmäck. Och nu ska jag börja röra mig. Jag ska förbi systemet på Gullmars, köpa två flaska kava. Sen så ska jag rulla mot Östermalm och möta upp Jenna. Så jävla trevligt va? Mitt på Riddargatan ska vi bo. I'm so excited, do-do-do. I just can't hide it, do-do-do. Välkommen to our crib. Nej. Gumman, gumman, oh my god. Vad nej. För... nej. Nej men det här var ju så lyxigt. Vad står det? Upp och så får mycket chill och vistelse hos oss. Ni behöver hjälp med någonting och hjälper mer än till. Det är bara att ringa ner eller svänga för receptionen. Nej. My. Nej men alltså det här rummet var ju så, så, så fint. Ja faktiskt. Badrummet. Du vet. Men det var lite coolt med det här golvet. Hej. Här kan vi sitta och mysa, Jenny. Gud vad nice inredning, jag måste få mitt sovrum så här. Men det här var så snyggt. What the fuck, han är helt svart på så här. Med ljus i också liksom. Men gud vad värt, vill man inte ha så på en hel vägg? Jo. Ja, ja. Nu ska vi duscha och fixa oss. Så ses vi sen då. Ses vi sen då. That's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. I hope one day, somehow, I always will meet again. We still play as we were friends. Somehow, I always will meet again.
Så nu har vi sminkat oss, druckit 3 glas champagne. Nu ska vi spela in en liten... För att jag sitter... Smaskig. YouTube-video. Och det här kommer bara bli smaskigt alltså. En smaskig video bara. Nu är det jätteinsommar det här. Det är som om vi är ganska bakis på bubbel. Vi har spelat in video när vi körde... Jag har aldrig. På Jennas YouTube-kanal. Och ja, vi blev lite fulla där på slutet. Vi länkar den i bion här va? Det gör vi. Men den är fan rolig. Håret i slutet. Vi har spelat in det typ i 40 minuter. Båda känner att vi börjar sluddra här nu, vilket är jävligt onajs. Men that's life. Vi skiter i. Vi skiter i. Vi skiter i. Golden hour is the best hour. Varje video du och jag. Golden hour. Well, we're just taking a walk down the Strandvägen and we're having a good time. Kanske gå till någon pressbyrå eller något, vad tror vi? Du, allt du säger låter som en bra idé. Lite snacks. Nej, men bara alltså någon så här liten, alltså en min, alltså så här appetizer. Appetizer. Appetizer efter varmrätten. Ja. Det låter ändå rimligt. Och kolla Netflix. Ja, och så stora hotellsäng. Alltså den är så skön. Du ta bort sminket, ta på en mask och bara må. Nis, jag längtar redan. It's a good night, Bella. It's a very good night. Oj, hon kör en liten turn. En hel turn gör hon. Hon löser det. Gumma. Det där tog jag. A few moments later. Alone and loud, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve at least one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. Nu har vi kommit till hotellet och ska lägga oss och gosa ner oss i hotellrummet. Vi har uppe balkongen så att vi har så här mysigt hotelljud liksom. Att folk sitter och äter och myser. Så vi ska bara lägga oss här och mysa lite och kolla någon Netflix kanske. Nu ska vi sova och äta hotellfrukost imorgon. Så jävla trevligt. Lite på hotellet och ska gå in till stan. Jag ser att mitt batteri håller på att ta slut så vi lär ses när jag är hemma. Men vi ska bara gå på stan, shoppa lite, mysa lite, ansiktsbehandling sen. Så det kanske inte jag hinner filma, det blir tråkigt. Kanske från telefonen. Vi får se, vi ses när vi ses, hej. Så, nu har jag kommit fram till Victorias beauty salong. Och idag ska vi göra, vad ska vi göra idag Victoria? Vi ska göra RF-lifting, radiofrekvens, med radiovågor. Så det ska jag alltid göra här vid hakan för att strama till huden va? Ja. Gör det. Och det är även här jag har gjort lashlift som många av er har frågat. Så hon gör lashlift, även behandlingar. Jag länkar hennes boka direktsida här nedan så kan ni gå in och kika. Och komma till den här damen. Välkommen. Jag ser ut som en mattant. Jag måste.
Så hörni, nu är jag hemma. Jag har varit hemma några timmar och har jobbat och packat upp min väska och packat en ny väska. Vi ska ju till Sundsvall imorgon. Jag, Jenna och Martin ska bila upp tidigt och bo på 5-stjärnigt hotell och spa och även överraska ingen mindre än Jenny som fyller 25. Så det ska bli jättemysigt. Det är lite konstigt ljus här för att det är ganska mörkt här inne. Men alltså jag känner bara att jag har liksom, jag kom precis hem från gymmet. Jag tog en promenad dit och det var så fint väder. Så jävla härligt och bara, nu vet man på en så jäkla bra spellista. Att alltså, jag var så taggad som att jag, det kändes som att jag hade tagit typ så här 10 skopor PVO och jag tar inte ens PVO. Alltså mitt hjärta var typ så här, alltså gick så här för att jag var så jävla taggad på att köra ben. Och det är typ så här, alltså jag har till senaste jag varit taggad på att köra benen då. För nu har jag ändå börjat kunna så här köra hårt, vilket jag inte kunde göra innan, alltså direkt efter operationen liksom. Men just överkroppsmässigt så har jag tyckt att det var tråkigt för att det är alltid så, när jag går på det tycker jag att överkropp är roligt för då ser man fibrer och ådrar och separationer. Och benen är små och rumpan med, så då, och det är jobbigt med ben och det är, allt blir jobbigare när man har lite energi såklart. Så då tycker jag inte det är kul. Men nu när jag väl får äta och liksom benen växer, för att jag tränar dem obviously, så tycker jag att ben är så jäkla kul. Och bara så här, att man har energi att orka ta ut sig och vara taggad på det. Jag tycker det är så en jäkla god känsla. Och det är så här, ibland får jag verkligen bara så här speciellt, alltså speciella tillfällen när man liksom verkligen bara uppskattar gymmet så jävla mycket. Bara ta på hörlurarna, bara inte så här, bara vara helt inne i sin zone. Det enda man tänker på är den vikten. Man har på någon god jävla spellista som man kan inte sitta still på gymmet medan sätten för att man är så taggad typ. Så hade, ett sånt pass hade jag idag. Och liksom jag köttade på och sista två sätten så började jag gråta. Jag bara känner, fan vad jag älskar gymmet. Fan vad det är härligt och jag mår så bra av det. Det var så skönt verkligen att bara komma dit och kötta. Speciellt nu på sommaren när man har lite sämre motivation. Att ibland få de här riktiga 10 av 10 passen. Jag tycker det är så viktigt. Och det är då man verkligen kommer på varför man, hur man fastnade och varför man fastnade. För det är just på grund av sådana här tillfällen. Ja, nu ska jag alltså babbla om det. Men jag kände också så här nu när jag gick hem. Så var det jättefin himmel. Jag hade på Veronica Maggio. Jag hade sånt jäkla glädjerus efter det här passet. Och bara så känner att jag är så tacksam. Alltså jag har nästan lite gråt i halsen för att jag är så lycklig just nu. Det är så här, känns jättelöjligt att sitta och säga när jag sitter i mitt sovrum helt svettig själv liksom. Jag är så dålig på att formulera mig. Men alltså jag tycker inte att man kan säga det för mycket. Att liksom embrace saker man är tacksam för och att man är det. Och fokusera på det istället för de negativa grejerna. Jag bara känner att såhär, ibland kan liksom, alltså livet går på hela tiden och det händer ju små förändringar hela tiden. Men eftersom man är med hela tiden så tänker man inte på det. Men när man kollar tillbaka såhär, från nu tillbaka till typ mars säger vi, som var flera månader sedan, ett halvår sedan. Så bara shit vad annorlunda mitt liv är. Och fan vad tacksam jag är för att det är det. Jag mår jättebra. Jag har jättebra energi och är glad hela tiden. Det är inte ofta jag är liksom ledsen, sur eller irriterad nu för tiden. Vilket man alltid är på diet. Jag börjar komma in i den fasen att det har gått ett tag efter diet. Så att jag börjar trivas i en liten tyngre form och försöker liksom må bra och se det fina med det. Vilket också känns så jävla bra. Träningen går bra. Brösten börjar läka så jag kan nästan köra allting. Jag har världens finaste vänner. Jag hittar på massa roliga grejer. Jag jobbar med exakt det jag vill. Jag sa upp mig från mitt jobb som jag ville säga upp mig från ganska länge. Och vågade ta steget. Och nu är jag halvt egen och halvt jobbar med Reload, vilket är världens bästa företag. Det är bara så här, alla bara pusselbitar bara falls på plats. Och också det här faktumet att jag... Alltså det här tycker jag är så jävla viktigt.
att jag, alltså jag trivs så jävla bra själv. Alltså då menar jag inte att sitta själv, eller det gör jag med. Men liksom att jag inte känner att jag är i behov av någon. Att jag mår bra när jag är ensam. Jag mår bra i mig själv, jag är trygg i mig själv. Jag vet vem jag är, jag vet vad jag vill, jag vet vad jag är kapabel till. Och tycker det är så jäkla häftigt när man liksom märker den stora utvecklingen. Jag vill bara fortsätta utveckla det. Att liksom bli ännu starkare och ännu tryggare i mig själv. För det är man ju inte exakt 24 timmar om dygnet varje dag liksom. Men ofta så är det, och det känns så bra. Gud vad djup jag är nu. Men jag kände verkligen det att nu när jag gick hem, att bara fan, alltså fan vad jag är tacksam. Alltså jag är så tacksam för allt i mitt liv och alla personer i mitt liv och vart jag är idag. Ja, nej, nu får jag sluta babbla. Jag måste fan duscha, spela in lite grejer och packa klart, och klockan är 10. Det blev lite sent. Jag har haft fullt upp idag alltså. Men så är det med det. Ha, hörni, vi ses antagligen imorgon, för jag hinner nog inte filma så mycket mer. Men tack för att ni står upp med mitt babbel. See you tomorrow.